Hallå! Välkomna hit! Hur är läget? Nej, det är alldeles förträffligt. För idag så är det mycket. Vi ska meka, dona grejer. Gammal Commodore igen. Insugsbackning, ventilgasbackning, lite sådana pussel. Byta förgasar, insug. Eventuellt för till och med få till ett avgasrör. Som inte är allt för rakt. Så, ja. Jag tycker väl att vi är mycket på. Och är det någon som är sugen på att titta och se om man lyckas med något skit idag så häng på, nu kör vi! Ja, hej hon är då ju. Kramar med tillkåpa. Det var ju lite svint då. Men det var inte det vi skulle mäcka med idag. Jo, det ska vi förresten, vi ska byta med tillkåpsparkning för den rinner som en T-sil. Men, det här skiten ska det in idag. Usch, blä och fy. Och det här. Den såg inte så glad ut den är heller, för ingen hade satt fast den. Och där då, titta där finns ingen. Nej, det blir nog bra med det. Här ska vi se, här inne då sitter en massa skruv. Och då ska vi pilla den idag. För vi ska byta ut hela balletten. Hela vägen bak hit här så man ser inte så mycket av oss. Men där under där massa skit och slangar och grejer så finns det skruvar med. Så det ska det in. Kolla en gas då, vet du. Det ska vi också göra någonting åt idag. Det får bli någon form av någon bit av lite Volvo-pryla och gängstång och andra grejer. Så ska vi nog fan få ihop ett gaslag som funkar till en Weber 36 i alla fall. För den där misären. Nu ska den in. Men jag plockar fram lite grejer och så återkommer jag. Här då. Weber 36 här. Det här är grejer. Det här ska vi försöka få dit. Men den känner ni säkert igen sen innan. Det var den satte på rekord 70 till kupén där. Och då gick den bilen helt plötsligt. Ny packning. Insug. Där de här inte är avdragna utan det är gänger och grejer i där. Så det här ska borstas upp och göras snyggt och i ordning. Jag har köpt ny insugspackning. Och ventilgaspackningen ska bytas idag med då. Som sagt det läcker som ett såll. Så det känns som det är på tiden. Gamla kakpackningar, de torkar och spräcker med åren så att det är inte så konstigt i för sig. Men det här ska vi engagera oss i idag. Och är det någon som sagt som är intresserad av att titta på så tycker jag faktiskt att ni spänner för säkerhetsbältena hårt i soffan och sen så kör vi till vi är färdiga. Ha det gott så återkommer jag. Håll ut! Då ska vi se. Får vi loss det här? Det får vi nog. Titta. Som det var original. Här ska den in med sig. Då kommer vi dit sen. Ah, släppte. Enarmat liv. Det är lite sådär. Men det får man väl äta upp tror jag. Kom igen. Gubben borde ha glasögonen på sig. Men det är ju som det. Då tar vi det in där. Då ska vi rensa bort det här börset med. Så vi kommer åt lite bult och lite skruva lite skit. För det kommer gå åt. Kom igen då. Titta. Här kommer det vatten. Det var någon halvdålig ursäkt av glykol eller något. Nej, det är det nog inte. Det var det vattnet jag hällde i sist. Så det blir nog bra med det. Och där kom jag. Titta här. Så, hela så fint så. Titta där, värmekran. Så. Då är det som sagt de här små fulingarna. 15 mm. Som vi ska åt. Så jag börjar muttra lite där så ska vi se om vi inte kan få rafsa loss alltihop det här eländiga skräpet. Jag återkommer. Nu vill vi se om vi får ur den gamla skiten. Jag tror det går. Här så då, titta här.
Här sådär. Viktorens. Där. Och för tikospackning. Där. Nu ska det väl bli ordning på gamla bettan, tror jag. Och det vet ju fan vad inte man skulle ta. Och putsa av en till koppar om man ändå har den lös. Jag ska se om jag hittar någon svinter. Den kommer bli så fin. Och för er som inte gillar svinter, så bara det lödra ordentligt, så blir det inga repe. Så nu vet ni det också. För det har jag hållit på med 35 år eller något. Det funkar varenda gång. Så nu har vi pratat färdigt om det. Här sådär. Titta här. Sånt. Gammalt jävla skit. Bensin över hela handen. Och så bara mumma. Här har vi en gammal packning då. Den här måste vi ju faktiskt snoka på. Det roliga är det, att jag tror inte det är något fel på den egentligen. För, ska jag vara ärlig då, så var det nämligen så här, va, att insuget satt löst. Varför tänkte man inte på det? Men å andra sidan, så det ska ändå det in. På grund av att avgasbultar jag har dragit och massa annat skit och jag har ett bättre insug, så att vi ska gänga till om hålen, men jag gänga till att fixa till det här. Nu ska vi sätta in ny packning. Och så ska vi göra rent här också, här så fixa och bara tjubidubidu. Inget utställningsskick, men lite rent ska det bli, packningsytor och grejer så. Så håll ut. Som ni vet innan, så saknar jag gastag till det här åket och har inte riktigt funderat på hur fan ska lösa det. Och så var jag borta på bänken och letade efter lite skit. Här är det. Ett komplett gasdag till en i och för sig rekord, men vi får förlänga den här, va. Titta, den som letar, eller den som söker ska finna, eller vad är det heter. Så nu blir faktiskt det här betydligt mycket roligare och enklare, om inte annat. Så. Nu ska vi tvätta motor. Ja, men då skulle ta och putsa och gno lite då. Det var rätt då. Nej, ändå var spekade här inne på bänken. Hittade ett gasdag till till en gammal Opel, så att tydligen så växer de på trä här inne. Men det är ju bra att ha, som sagt. Här ska vi gno spackelspar det här sådär. Fan vad det är synt här. Vi blåser rent här sen och gör jättefint, så får man inte skäll för sånt heller. Det är bra, tycker jag. Kommer bli som ny, tror jag. Man borstar upp det lite grann så att man blir så där nöjd och glad, så man kan skruva ihop skiten utan att skämmas ihjäl. Det är bra, tycker jag. Jättebra. Så, titta. Vattenpumpen är nyrenoverad, mer renoverad, renoverad, den är jävla så vackert, oj, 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 oj. Och det här, det var ju tråkigt. Det skiter vi. Vi ska inte ställa ut på Elmia, så det gör ingenting. Det kör vi med hetvattentvätt sen istället. Kolla. Nyskick på skitet också. Kalas.
Så! Ny ventilkonstpackning där nu, så. Titta där, ny. När jag klickar silikon och lite och där så håller den på plats och sen plopp, färdig, så fastskruvad. Jättebra, så får det bli. Och ni vet hur man byter. Så jag orkade inte filma det. Eller rättare sagt, jag fick besök så jag glömde slå på. Men det är ju sånt som händer. Men nu sitter den där i alla fall. I väntan på en sån svinterbad där så blir det skitbra. Men nu ska vi ta tag där. Så, nytvättat, fint så. Jag putsar lite med ett sandpapper. Nu ska vi ta tag i det här skiten. Förgasare. Gasstag. Insug. Det måste vi nämligen fixa det. Kolla där står en PV. Den ska jag också ta tag i. Och kolla vad jag hittade i mina gömmer. GL-handtag till min 142. Som också snart kommer på kanalen, för där ska vi starta upp. Ja. Jävla extrahus. Före detta Bosch Profi Diesel-Linus, absolut våtaste dröm. Men nu tar vi tag i det här. Håll ut. Putsag nu. Det ser rätt vettigt ut, men vi nog till det lite i alla fall, mest bara för den goda saken skull. Det är inte fel att göra lite rent någon gång ibland faktiskt. För gamla packningsrester och skit, det kan ställa till mycket jävelskap. Det var ju här bak den reagerade fruktansvärt hårt på startgas. Och det förstår jag, för det ligger gammalt skit kvar som någon annan gammal packning där. Och det är inte så jävla bra. Men som sagt var, just nu så tror jag de faktiskt att det här åket kommer gå lite bättre med lite tur. Som sagt, jag kommer inte svära på det, för då vet man att det går åt helvete. Men jag hoppas i alla fall. Vi ber en bön hela högen här nu. Vare sig ni vill eller inte. Kör vi ner gapet och glor här också in under då. Det var lite krångligt att komma åt under termostathuset. Så. Så gör vi. Titta gud i himlen så vackert. Oj, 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 oj. In med dig. Så jag ska ragga tag i lite packning och styra den här, så jag återkommer. Ny packning. Ja, jag kostar på. När det egentligen inte var fel på den gamla. Ja. Så, så, och så. Kommer det då. Så. Kolla, det är som man blir tårögd, så jävla vackert. Men nu gör vi som så här. Nu går vi på insuget, gör det jätterent och jättefint och gänger avgasbultar och hela ballerettan här. Så ska det dit där. Gasdag. Packning. Förgasar. Insug då.
Här behöver man göra lite rent. Jag funderar på att lägga lite gumgum där sen när vi drar ihop det. För jag sätter dit främre och grejerat här och ser till så det här blir redigt innan vi monterar det i bilen. För krånglighetens skull. Jag gillar lugna, fina tongångar på gamla sexor. De går så himla vackert, ja. Tunt där så packningen ligger kvar. Så ska vi montera en förgasare. För det är enklare att göra när det är löst. Så det blir så bra så. Multibarn biltema. Jag gillar den här gröten, den här fungerar hur bra som helst. Jag har limmat vindrutor för flera år sedan med det här. Och det finns inte ett problem. Det är kanon det här. Geggat. Titta. Tunt och försiktigt. Så kommer packningen att fastna där som om ingenting är hänt. Ny! Så! Nu ska jag mikla förgasaren lite här så vi syns om en stund. Gänga lite då. Gänga. Det är grejer det. Det piggar upp något alldeles in i helvete. Och sen såg jag vad de hade gjort för fel här förut. Röret här. Det har krypit ihop lite så man får spänna ut det lite här så. Den var låg ju liksom över halva hålet, var ju synligt. Bara... Så det är väl inte så konstigt att det blurrade och fräste och för ett jävla liv. Jag trodde det var en pinbult som var av, men det var det inte.
De skruvarna får ut som om det var liksom ingen morgondag alls. Bara gick och lossa. Fräckt. Men nu har vi som sagt sprättat liv i det här gamla insuget istället. Och det är från Janne Viktorssons dödsbo. Där alla de gamla oplarna kommer ifrån, så låg det här inslängt i en vebo. Så jag bara, det där blir jättebra att ha. Och det är också ett sånt icke-original insug med till sen inte med. Men å andra sidan så, vad gör det? Genomgående bult funkar det också. Det här kommer bli kanon. För nu får vi ihop det här. För det gick inte att dra i bultar här överhuvudtaget, så jag trodde först att det var tom. Men det är det inte. Så nu ska vi få det här gamla skräpet. Så vi kallar oss bra. Och tätt. Och det är vanliga M8 här. Inget speciellt alls. Så. Då ska vi se. Ny M8. Var har vi dem då? Där ligger de. Kolla, kolla, kolla. Nya. Som en dans. Kolla, kolla, kolla. Hur bra blev inte det där? Men nu är nog risken ganska stor att det blir tätt och lugnt och fint och tyst här borta i hålet. Så ska vi montera det här, så ska vi få igång eländet och jag hoppas att den går bättre nu. Kolla, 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 kolla. Fungerar jättebra. Då monterar jag avgasrör och grejer här och sen så får ni vara med när vi sätter den i bilen. När man ska svettas med bultar och annan skit. Nu jävlar, nu ska hon dit så då. Nu händer det grejer här. Aj, aj, aj. Ska bli spännande. Se om vi lyckas med det här överhuvudtaget. Förlängare, kort förlängare. 15 hylsa. Bult. Nu ska vi se. Då lägger vi den där så vi har den i beredskap. Slangar och skit i vägen. Ja då. Där ja, snytappa. Opel tänkte på det mesta. Fint så va. Då ska vi se. Får vi till det här? Här kommer den första i alla fall. Fy fan. Det blev bra. Då ska vi klämma dit lite fler då. Den tog gäng i den med. Det ser ut som det kan gå framåt det här, mina damer och mina herrar. Så. Då hänger hon där. Gutelig gutt. Här är en till. Det sura i kråksången var det att ingen hade satt in. När de bytte insug på den här stackaren så satte de inte dit någon vase längst fram eller längst bak till avgaserna. Så att jag får försöka leta upp någon gammal M10 där fram och bak. Men de brickar och lite, bara så att det blir någonting, för att jag behöver inte mygla för mycket, det känns bara dumt. För jag är säker på att det kommer börja blåsa och läcka där sen. Nya. Två stycken. Titta vad bra det blir.
Så de ska dit om också, så blir det jättebra. Jajamän. Då är hon ihopskruvad. Det värsta var det att jag hittade nog felet där. Det fanns inte en gänga kvar i toppen till någon av bultarna på till grenröret insuget. Så det är ett jävla problem. Så jag fick rangera om lite här och skaffa längre bult och lite sådana här doningar nu. Men det fanns en 10 mm gänga till innanför. Så nu jävla sitter det fast. Ny packning, nytt allting. Så jag tycker faktiskt att vi gör så att vi vispar igång eländet. Och det vore väl fan om inte det skulle gå bättre när det är tätt i alla fall. Men det återstår att se. Så nu provar vi. För jag är lite nyfiken. Då ser vi vad som händer. Så håll ut. Kontakt. Start. Det var jävla ingen kontakt där, då. Nu är det kontakt, för nu lyser varandra lampa. Håll ut. Fem cylindrar. Igen. Nummer två. Byter stift. Jag har ett par gamla buskiga jävla ligger här, men vi testar. Vi bytte ju bara 4 förra gången. Och gamla stift, som sagt, de går inte i all evighet. Det är helt jävla omöjligt. Så det skiter vi. Där. Åt helvete med alltihop. Nytt stift, nästan, bättre begagnat. Tänk om hon är sådär silkeslen och går som en klocka nu. Det hade varit jättetrevligt. Så. Den här. Håller vi igen.
bra blev det. Idag ska vi lyfta av ventilkåpan igen och kolla varför för det första det tickar. Vi måste justera ventilerna. Sen tror jag faktiskt att det är någon som ligger på lite grann. Så att den är inte riktigt silkeslim på tomgången. Men jag tänkte vi ska försöka ta reda på det idag. Om det går. Jag vet inte. Men vi ska in till verket och kika lite i alla fall. För det blir ett stort framsteg med tanke på att motorn går betydligt lugnare nu. Och det är ju så när bensinen hamnar på rätt plats och luften går genom förgasaren istället för genom insugspackningen. Så att vi testar och ser. Så häng på om ni tycker att det är kul. Då åker vi. Jag var bultarna eller skruvarna här lite grann till igår. Och sen helt plötsligt slutade det läcka olja överallt. Så att det var ju ett plus. Men vi får väl som sagt försöka få den att gå lite bättre. Fast även att det är ett stort framsteg gjort redan nu då. Men vi tittar som sagt vad det är som tickar och pinglar och bråkar här. För att tickande ventiler och kan jag få lite, jag vet inte, håret på ryggen reser sig. Oj, där lägger jag det, ja. Precis under bilen, det blir jättebra. Många skruvar i, det är lång ventilkåpa, det är en jävla sockerkaksform det här. Nu ska vi plocka in gasdag och grejer där med. Det kommer bli kalas. Kom igen nu då. Inte så obstinat. Så. Här är hon ju. Titta vad var det. Undrar vad det är som aha, här har vi något sådär. Det är förmodligen oväsendet. Där är en till. Men den, det lär väl vara det som föll i, misstänker jag. Jag ska sträcka upp generatorn och dra upp motorn av varv här, så jag är snart tillbaka. Vi startar till här får vi se. Jag tror det blir lite tystare nu. Och förhoppningsvis går det lite bättre. Annars får vi leta vidare. Nu låter den betydligt många.
Så gör vi. Nu ska vi se. Kåpan ligger bara löst på, men vad fan. Så ska det låta, tycker jag då. Som sagt, jag justerar lite för gas och grejer där med, men allting är så mycket bättre nu. Nu är det 6 bunkar. Det gick inte alls, men han reagerar i alla fall på blandskruven. Jag ser att förgasaren läcker lite i foten där, så jag vet inte om flottörnivån är lite för hög. Då blev vi av med det här eländiga ventilskramlet, och det är det värsta jag vet. En motor ska ticka och smälla. Vad har vi då åstadkommit den här gången? Jo, vi har pulat med ställt ventiler, vi har bytt insugsparkning, ventilkorsparkning. Lite allmän översyn av gammelsexan, för hon behövde det. Det var ju liksom inget snack om det, utan hon mådde inte så bra. Det sura var ju gängpaj i alla bultade grejerna, ett jävla skit, men som sagt var, det löste sig. Lite längre bult, så blev ju det faktiskt riktigt, riktigt bra. Och det sitter fast nu. Så ja, jag byggde ett gasdag till webben där utav, jag hittade 2 gamla gasdag till rekord, de är inte riktigt lika långa, men jag svetsade i en bit i mitten och det ser inte speciellt värst ut på något sätt, men det fungerar i alla fall. Så vi får väl slänga en kik på den. För det kommer ta en stund till vi kan mäcka med den nästa gång. Det är ju tyvärr så. Men vi syns vid bilen med lite stund. Här är vi då. Nu har ni säkert tröttnat på sina gamla kramar med tillkopparen som är rostig full. Men det är ju som det är. Gasdag. Jävla bompatent, men det funkar ju. Det kommer bli nedplockat och nedslipat och tillfixat lite grann, sen så kan man måla upp det eller hitta på vad fan man vill. Det ska dit en tjockvaj där till exempel och lite så. Det blir en liten abrovink, gasfjäder och ja. Det roliga är det att hon går fint nu, så att, eller hon går betydligt bättre än hon gjorde innan i alla fall. Förgasaren som sagt var, jag tror man måste justera flottörnivån lite på den, för att den går lite fett, ja, men hon går i alla fall. Vatten och sånt, det håller sig kvar, kylan är tät. Slangarna är täta, läcker ingen olja. Går faktiskt... det blir nog bra det här om man får hålla på och rafsa och rota lite med det. Sen ska vi ju ta tag i det här skiten då, va? Slipa ner och måla och grejer. Och lite så det kommer video på det med vad det lider. Det tråkiga är att hålla på att slipa. Det är som han Jimmy i Bally Running där. Helvete vad han fick slipa på sin Camino. Och sen öste han på den röd och den ser faktiskt väldigt trevlig ut på bild, och det är ungefär något liknande det här kommer bli med. Det kommer inte bli så mycket annorlunda alltså. Mags som sagt kommer det bli bak och fram. Det där skiten ska det, en skräp fult är det med. Som sagt var, men vi gör så, jag önskar er en väldigt trevlig helg. Så med detta på näthinnan så hörs vi av. Gilla, dela, prenumerera, kommentera gärna. Jag gillar att läsa era kommentarer. Jag svarar på så många jag bara orkar. Så att det blir jättebra. Så ha nu en jättefin dag. Sitt inte hemma utan hitta på något. Gör något. Var inte så slö bara för det är sommar. Och ligger inte på stranden. För det är inget roligt. Då blir man ju solbränd. Ha det jättegott nu, så hörs vi. Hej med er.